Alltså Mattis Jahu på inte på videon, men typ. Robin, vad är leende? Det är alltså Mattis Jahu på musiken här. Tja Isak, där har vi riktig Isak. Right on. Och där är Patrik. Och så finns det en mängd människor utanför, bakom gallret där, eller bakom fönstret. Hej Patrik. Hur är det? Okej. Skiter vi i det? Det finns en massa folk som står ute och grillar också. Ja, de gör det nu. Ja, är du hungrig Patrik? Jag vet inte.